Okej, vi ska börja titta på det här med decimaler och vårt decimala talsystem som vi har. Vi har decimalsystemet. Det betyder att vi har en bas som är 10. Och det här har man bara bestämt sig för, så mycket annat i matematiken. Att en del saker måste vi bara bestämma oss för att så här ska vi tolka det här. Så att vi tolkar det på samma sätt runt om i världen. Annars vore det ju väldigt kämpigt. Och vi har kommit överens om att vi har ett decimalt talsystem. Och egentligen så vet ni om det här allihopa. Men vi ska titta på det ändå för att det är så viktigt att veta vad betyder det här talet till exempel. 654,213. Vad betyder det? Vi skriver upp alla de här siffrorna, men med olika färger. Jag gör så här. Vi skriver hundratalen med blått. Eller det till vänster om kommatecknet med blått. Och vi kör de här 0,213 med grönt. Vad står respektive siffra för? Om vi tittar på sexan här. Ja, när vi uttalar talet säger vi 654. Det betyder att på den här positionen så har vi hundratalen. Hundratal. Och vi säger 54, det vill säga att här har vi tiotalen. Och fyran representerar entalen. Men vad representeras det då av de här talen som kommer efter kommatecknet? Jo, då säger man tvåan här. Det representerar hur många tiondelar vi har. Efter det kommer hundradelarna. Och sen kommer tusendelarna. Så, vi har ett system med basen 10. Och det alltihopa det här betyder, det är egentligen att vi har sex stycken hundringar, 600. För att sexan står på hundratalsplaceringen. Och sen adderar vi fem stycken tior, det vill säga 50. Och sen fyran säger, hur många ettor har vi? Jo, vi har fyra stycken ettor. Och sen så ska vi ha lite delar här, alltså delar av heltal. Vi säger att vi har två stycken tiondelar. Två stycken tiondelar. Och den etta där som säger att vi har en hundradel. Och trean står på tusendelarnas position, alltså har vi tre stycken tusendelar. Och det är så vårt decimala system fungerar. Och varför vi använder basen 10 är egentligen inte helt självklart. Kanske är det så att vi har 10 fingrar, det är lätt att använda basen 10 när man räknar. Men babylonerna, alltså långt före Kristus, flera tusen år före Kristus, de hade faktiskt 60 som bas. Så till exempel babyloniska siffror här, 23 är basen 60. 23,1 kan vi ta. Det här betyder att de hade, den här tvåan här betyder att hur många gånger 60 de har. Trean betyder dock antal ettor. Och ettan här betyder hur många sextiondelar vi hade. Om vi skulle lägga på ett hundratal här också, vad vi tycker är hundratal, så skulle det vara hur många 60 gånger 60 vi har. Det är 3600. Så det här skulle vara 4 gånger 3600 plus 2 gånger 60 plus 3 gånger 1 plus en sextiondel. Ser ju inte riktigt klokt ut, tycker vi. Men vi har bestämt oss för basen 10. Babylonerna använde av någon anledning basen 60.